Någon får berätta vad som egentligen hände här. Börja nu, Fel, så berättar du vad som hände. Anders, är det? Fan, det är bara nybörjare. Ja, här har vi... Ska vi köra från början? Ja, kör från början. Här har vi en ny MH-fiskare. Första dagen. En first timer. First timer. Han har gått och lagt sig tidigt för att kunna gå upp först och fiska av polerna. Hur går det då? Lycka till. Prinskorvmaffian hälsar. Det kan hända att fisken blir lite suspicious när det bara luddra ur kängorna nedströms där flugan är. The golden glass. Ja, så går det. Det är alltså...